your drone to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Drone has located a bomb. Longer in your possession. Eliminated all friendlies. Area. Keep the bombs protected. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Op 4 has found a bomb. The wall's been reinforced. Seconds to insertion. We're ready to go. You can stop worrying. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
fucking mag! One friendly remaining. Det borde man ha med på posta. Både mycket. Hör man mig nu eller? 10 seconds. 5 seconds. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Take your way to its location. Nu hör man mig. Nej, Ralle kollar inte längre. Fan, nej. Ah, jag vet inte. You must recover the diffuser. The diffuser is in the diffuser. Hej, Ramiar. Max. Förlåt om jag inte kan uttala ut namnet. Allt är blippat. Giving first aid. Fan, gör mig till... Malt. Vadå malt? Kini bäst. Nej, okej, tack. Stay close to me! Drone activated. Top four last operator standing. Hey. Prenumerera på mig. I have you coming. Åh, oh, så jag bäst. Prenumerera på dig. Prenumerera på dig sen. Du får prenumerera på mig först.
Den lagar. Hej, kommer du fortfarande? Okej. Vilka två kollar? Kan du skriva de två som kollar? Rally, oh nice. Be advised, a bomb location has been compromised. Aldrig, det går inte. Du har bara två problem. Premukar och jag har 41 premukar här. Ha. Det är bra stavning. Det är det bästa som jag, det är bästa stavningen som jag har sett alltså. Hur fan stavar du? Ja, jag kanske inte så mycket permanent, men jag kan i alla fall stava. Ja, förlåt. Det är kul att jag har två permanenter, eller? Nej, nolla. Är det till video nästa gång då? Heartbeat sensor activated. Nej, nu måste jag ju ringa Ralle alltså. Device activated. Det är ju någon som roastar mig. Det är ett mellanslag däremellan tror jag. Hor. Börja rippa. Kan du säga med det? I människa. Tack, jag är en väldigt i människa. Tre kollar, vilka kollar? Ja, två. Så jävla bra jag är. Sluta bråka, gubbar. Och se. I turist. Vad menar du med turist? Nej, Ralle eller Ossi? Nu, Ralle, är det du som kollar? Du får komma in och hjälpa mig nu. Op 4, last op standing. Op 4 eliminated. Successful. Ralle, är det du som kollar? Nej, men hallå, den där är Ramiro. Hej, du Ramiro, du får gå ut nu alltså. Jag kommer fan göra en video om dig. Gå ut nu då. Gillar att det står hit på varje mening du skriver. Men du behöver inte vara så aggressiv, ta det lugnt. Det hjälper inte att svära, ta det lugnt. Bra där. Åh,
Ja, det är Rainbow då, Ramiar, Nasserola. Ser som är bäst till mördare. Vem har jag mördat? Kan du säga vem jag är, tack. Du, jag vet att du var inne på PS Gaming. Så... Men du behöver inte svära, Ramiar. Jag trodde oss Ralle, är det du som kollade loss? Kan du skriva det? Ramiar, jag visste att du kollade på PS Gaming. Så skrev att alla skulle följa dig. Jo, det behöver jag. Vadå, det behöver du? Vad behöver du? Följare? Vill ha följare? Ja, det är Rall. Ah, det är nice. Men Ramirko... Ja... Men vad har jag gjort mot dig? Alltså, vad har jag gjort mot dig? Säg en sak jag har gjort mot dig. Hej, skriv en sak du har gjort mot mig. Eller jag har gjort mot dig. Kan du skriva det, Ramiar? Kan du skriva det? Kanske du vet vad du har gjort mot. Du prenumererar inte på mig. Jaha, du tvingar mig att prenumerera. Du tvingar att jag ska prenumerera på dig. Nej, jag tror inte jag prenumererar på en sån dryg människa. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Säg mitt namn rätt. Jag kan inte uttala. Det är inte mitt fel. Hur uttalar man det då? Du är helt förstörd. Jag är ingen robot. Åh, bra svenska. Var kommer du ifrån då? Kan du se det? The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secure. Ramaya. Var kommer du ifrån? Kan du se vart du kommer ifrån? Sverige. Du, jag har kollat på din video. Det ser inte ut som du kommer direkt från Sverige. Jag bara säger det. Men... Sluta ramla. Övad, tror du. Vad övad. Så Ramiar, sluta på Ramiar. Amma. Alltså. Han lämnar jag aldrig. Jag får fokus. Så. Nice stavning. CP, men nu CP i Pokémon är det. Ja, min högsta Pokémon är 2000. Men det är bra. Nej, jag är ingen idiot. Jag vet bara 1+1 är. Det är 2. Jag fattar väl att det inte är jävligt. Du behöver inte... Du behöver inte skriva massa fula saker. Du är dum. Är jag dum? Kan du kolla igenom allt jag har skrivit till mig eller?
Kan du det? Snälla. Protect the bombs. Located a bomb. Be ready for assault. Loading new magazine. 10 seconds. Nu. Down to 5 seconds. Kan du kolla vad du har skrivit? Snälla. Blir jag jätteglad. Hål, kapten. Hål, kapten. Ska jag göra? Okej. Deploying sensor. Kan inte du göra det, snälla? Jag får just något. Visa min kanal. Nej, jag kommer klippa bort det sen. Nej, i videon. Jag kommer klippa bort alla ditt namn. Du är inte värd några på mina krossade skriar. Du hotar mig. Nej, jag hotar inte dig. Jag säger bara att jag kommer inte ha med dig i videon. Hur? Ja, men livestreamen kan man få se, men sen när jag kommer upp som en video kommer det försvinna. Klipper du ut mitt namn så klart jag gör. Så klart jag klipper ut mitt namn, vad tror du annars jag gör det? Döda dig själv. Nej. Det håller du på med det här. Ska jag döda mig själv? Alltså, du vill bara skrämma inte det, jag känner. Du skrämmer inte mig. Ät gärna. Ska äta en hjärna. Det är nice. Eller där du äter till frukost eller? Alltså, kan du bara sluta nu? Det är kul. Går du i rushen i så fall? Nej, du skrämmer inte mig heller. Mission failed. All friendlies were eliminated. Jag vet till och med hur det ser ut. Prenumerera på mig så slutar jag. Ja, jag prenumererar på dig nu. Jag har prenumererat på dig. Jag har gjort det hela tiden. Sen du skriver prenumerera. Du slutar aldrig. Ser, jag gillar att du skrev att jag hotade förut. Och så hotar du mig nu. Att jag måste prenumerera på dig annars slutar det inte. Alltså, varför skulle jag prenumerera på dig? We need to locate a bomb. Har du gått nu eller? Bossa. Vad fan har du emot mig egentligen? Har jag gjort det något? Kan du svara på det? Vad har jag gjort dig? Hej. Ramja. Nasse nolla. Hej, ska jag kalla dig för Nasse nolla? Jag är jättebänkare. Vad har jag gjort dig? Du vet inte ens om jag är. Okej.
Ja, nice att du har kort. Jag såg en sista sekunden där. The diffuser is no longer in your possession. Nej, så dålig. Nej, nej, så att jag dratt. Kalla han Nasse. Okej. Nasse. Jag ska varna på mig nu. Undrar jag. Hör man mig? Det är där jag undrar. Jag kallar Nasse. Och nej, min nighten går så här en minut efter. Eller typ en minut för att se, typ 10 sekunder efter, men det får väl... Ej, 3 som kollar! Vilka är det som kollar? Ah, 2 som kollar. Vem är det som går in och ut hela tiden? Har vi fått några likes? Snälla, några likes. En dislike, ja. Så det blir rolig när det där ramjar. Eller Nasse. Så rolig den lilla Nasse. Du vet att jag inte känner dig. Jag tror inte vi har vill det. Nej, en som kollar. Fan. Varför vill ni alla inte kolla på mig? Drop the diffuser. Hur lång är den här? Oh no. Ja. Ska söka på till idol eller? Ja. Let it go. Let it go. Let it go. Nej, jag kan inte kolla på oss. 2 som kollar. Yay, igen. Säkert någon som random kille ska bara gå in. Är det fortfarande samma personer? Är det fortfarande Ralle och sen det här Nasse? Och så säger jag redan han. Jag säger till Lidl. Ralle, är det du? Jag tror det är du. Är det du? Kan du... 15 seconds left. Kan inte du skriva rallet? 10 seconds remaining. Okej, jag ska söka till en dop. The diffuser has been secured. 5 seconds. Time expired. Ja, är det rallet? Okej. Och den som kollar hela tiden. 30 minuter. Oh, jävlar, jag kanske skulle ut och cykla. Bara mikrofonljud känns. Bara mikrofonljud och spelplatser känns.
Nej, jag kollar. Det är kul att lära sig. Jävla kul. Vi kör en cash. Men han heter ju det i det andra laget. Han. Varför är inga inne på min livestream? Jag är så dålig. Är jag dålig? Ja, där. Vilken tar jag? Jag tar den. Nej, det är jag inte alls det. Fem till nio kommentarer. Adda mig på Snapchat så heter jag. Jag ska, om man vill ladda mig på PS4 så heter jag Lund Hagel. Nej, då heter jag Lund på 7. Men så kan inte jag. Så då vet ni vad jag heter. Lund 7. Lund stavas med 7. Det är superfett. Ska vi spela tillsammans? Och så utan där massor. Han vill ändå spela med. Han är så driv. Driv. Och döm. Nu håller han på mig, idiot. Det är bra om man skulle akta på sig lite. Kan akta på sig. Men akta på dig jävla idiot. Var sitter han där? Ah. Nej, jag dammar. Dun, dun. Ej, en kolla här, vem kollar? Jag är så jävla nyfiken på de som kollar hela tiden. Är det någon där? Nasse. Alltså han dödar sig själv den där mögel. Mm, kan man säga. Men! Åh! Amen. I'm coming.
Jag ska söka till idag. Nästa år. Är det oss igen för kollaren? Jag hoppas det. Jag kommer till land sen. Är det någon som vill vara? Kan cykla. Man kan cykla. Man kan cykla vid tågrad. Nej, man kan cykla vid Sölby. Man kan cykla vid pizzeria. Hur känner du? Secure the bombs. Är det någon som vill? Någon som vill? Vi skrämmer inte mig att göra. Skrämmer inte mig att göra. Var den här killen kommer? Bomb locations are secure. Jag är så jävla bra pressa. Vem är som kommer? Jag får damp snart om jag kan säga det. Jag vänder nästan av mig när jag inte hundrar av mig. Hundrar av mig. Vilken signal i spoter är det? Asan, vart är Asan? Jag måste få lite kills. Asan, jag kommer till dig. Ingen som vill ha mig. Jag blev lurad av en idiot. Ingen vill kolla på min life. Jag sjunger så fint. You have been spotted by hostiles. Fall back. Doorway secured. Reloading. Jag är van. Suger på detta. Ja, men kolla. Ja, tja. Jag ska snart avsluta livestreamen till. Efter den här matchen, eller om vi vinner den här matchen nu, så kommer jag avsluta den typ nu. Vad ska ni göra på påsklovet då? Eller har ni kanske påsklov nu? Nej. Tim, vad ska ni göra på påsklovet? Hoppas vi vinner den här.
Ja, det har mig på Snapchat. Ja, det har mig på... Jag ska snart avsluta. Lämpan. We need to locate a bomb. Prenumerera. Prenumerera på min och Cissi YouTube-kanal. Kommer inte vidare så ofta, men jag lärde mig hur man läser en video, eller jag vet inte, men jag lärde mig något sånt idag. Så jag är ju liksom bäst på YouTube. Jag känner en PewDiePie. 10 seconds. Mm, PewDiePie. 5 seconds. Your drone has found a bomb. The diffuser has been secured. PewDiePie. Make your way to its location and defuse it. PewDiePie. Hello. Om ni fick om det här. Aj! Not där. Men han... Sitter han med då? Men de träffar. Ja, ett ord säger jag. Jag är bäst i världen på det här spelet, alltså. Där kan man inte... Måste säga att jag är dålig, för jag är dum. You have located a bomb. Ja, men åh! Vad är, alltså, vad har du för problem? Vi har inte gjort dig någonting. Alltså den där nollan. Alltså nas nolla. Jag har inte gjort dig någonting. Får ju fan damm på dig snart. You have dropped the diffuser. The diffuser is now secured. Prenumerera på mig. Ja, jag har prenumererat på dig. Men du skulle ju prenumerera på mig då. Hej Tim, kan du säga till den här om det är du? Har du fått fram? Nej, ja, jag tar det faktiskt slump nu. Men alltså, jag gillar inte att jag har prenumererat på dig. Vad fan är det om du skriver att jag ska prenumerera på dig igen? Jag har 3 konton med du. Jag har redan avprenumererat på din kanal. Jag är så jävla snäll, vet du. Nola. Nej, jag är Nola. Men alltså, jag har prenumererat på din kanal. Jag kommer lägga ut allt vad du skrev på min story på Snapchat. Nolla, okej, okay, jag är så en jäkla nolla alltså. Jag är nästan sämre än dig. Nej, för jag har 40 en sub fortfarande. Vet du varför jag har 41 subs kanske? Down to 10 seconds. Ja, vem bryr sig?
Va? Det. Gör det, vem bryr sig? Jag har redan gjort det. Eller jag har inte gjort det, jag skulle aldrig göra det, men... Varför? Ej. Jag bara frågar, kan du gå upp och kolla vad du har skrivit till mig? Kanske få svaret. Det är väl nice, eller? Alltså, det är ju bra. Kanske du vet varför. Skulle ju svaret också. Det är väl skit. Alltså... Nu förlorar vi. Nu skriver du något inte med. Om du prenumererar på mig så prenumererar jag på dig. Jo, men jag prenumererar på dig. Vad är det du fattar? Jag prenumererar på dig. Du suger så att du suger på att spela. Vad heter du på PC då? Jag kanske inte har råd med det. Så jävla bra. Rose. Vad heter du på PC då? Hatar dig. Är det dig något nytt? Eller är det dig något nytt ord som inte jag... Alltså, som inte jag vet. Det skulle varit mer roliga... Jag har 45 prenumeranter fortfarande. Ja, vad spelar det här för roll? Vad spelar det här för roll? Nu säger jag det. Har ej fucking PS4. Nej, det är så fattig. Men, vad har du då? Ska se om jag är bättre än dig. Nej, exakt. Jag vågar inte. Lilla fegis. Du behöver inte svära i varje mening som du har. Har du... Vad har du chatta? Va? Vad menar du med det? Vad då har du chatta? Timland. Alltså... We need to locate a bomb. Har du chatta? Vad ska du skriva? Kan du skriva på enkelt språk som alla fattar? Det blir inte svär. Sluta spamma i lid. Sluta spamma i. Varför? Alltså, jag har frågat varför mail är det där i den där chatten? Sluta spammail, idiot. Okej, förlåt. Blir du ledsen nu? Åh, vad synd om dig. Du behöver säga förlåt till mig, eller? Nej, jag blir inte om det. Inte för jag dum, men... Tänk lite med vad du har gjort. Nej. Du är en mobbare. Man kan inte säga direkt att jag är en mobbare. Ja. Man kan inte säga direkt att jag är en mobbare för... Jag är inte otrevlig mot dig direkt. Jag skriver inte fula ord. Jag skriver inte kränkande saker. Jag försöker bara... Jo, du är fucking mobbare. För du är en mobbare. Nej, jag mobbar inte. Fan, tror du. Men alltså, kan du döda dig? Nej, dödar du mig nu? Jag pratar ju fortfarande. Det är lite konstigt.
det inte är kul. Var tyst. Ej, jag tipsar dig. Och jo, hål i käften. Jag tipsar dig. Jag har ett bra tips till dig nu. Gör så här. Du går ut från videon, går inte in igen. Du behöver fortfarande vara dum och skriva kränkande saker till folk. Och sen kan du ta bort ditt YouTube-konto och ta bort YouTube. Och så behöver du inte... Det är väl bra. Eller du behöver inte skriva mer kränkande saker. Är det bilen? För jag ska nu avsluta livestreamen nu. Så hej då. Hej då.